välkomna till Elmia och påsksladden. Här på den första deltävlingen av Gatubil Swedish Drift Series. Förarna har precis gjort upp om säsongens första kval. Och på tredje plats i kvalet har vi Mattias Johansson på 89 poäng. På andra plats med 89 poäng kommer Andreas Lilja. Första platsen knep Micke Johansson med 92 poäng. Mikael Johansson, en första plats med 92 poäng. Hur känns det? Ja, helt fantastiskt faktiskt. Det har varit en sån dålig dag med så mycket strul och ingenting har fungerat som vi har velat. Och så blir det så här, det är ju helt underbart. Vad har varit utmaningen? Ja, bilen har inte fungerat överhuvudtaget. Sen var banan väldigt svår tycker jag, just med första zon här nere. Men det verkar ju lira bra till slut. Hur kändes mörkret då? Faktiskt ingen fara. Tyckte det var, jag gillar nästan när det är lite mörkare så här. Ja, det verkar ju så med topplaceringen i kvalet. Vad är strategin inför imorgon? Det är bara fullt ut. Andreas Lilja, en andra plats med 89 poäng. Yes, fy fan, otroligt skönt. Vad har varit dina utmaningar? Hela den här veckan har varit katastrof. Jag har skruvat dygnet runt. Nya problem kommit efter varandra. Fortsatt idag, efter varje körning har det varit något, men precis innan kvalet så verkar vi ha fått ordning på allt, så då börjar bilen lira och det känns jävligt skönt. Vad var det som gjorde att du knep de här poängen? Vad var det som gjorde i din körning att du kände att du klarade av det? Ja, jag vill ha revansch för allt jävla skruvande, så nu gjorde vi allt vi kunde. Försökte att köra så konsekvent som möjligt och bara ge allt. Hur kommer du att tackla imorgon? Ja, jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Vi får ta ett steg i taget. Och påverkade mörkret dig någonting? Var körningen svårare att göra? Initieringen har varit lite svår när det varit mörkt. Det var att köra lite i blindo där, men det gick bra ändå. Du har lite kött på benen inför morgondagens eliminering då? Exakt, exakt. Stort lycka till. Tack snälla. Mattias Jonsson, en tredje plats med 89 poäng. Delat med Andreas Lilja på poängen där. Så tajt, så tajt. Vad var det som gjorde det? Ja, vi har haft mycket strul. Alltså vi har haft väldigt mycket strul. Men det kändes jävligt bra inför första. Så att vi satt en hygglig runda där och vi lyckas inte förbättra. Så att, men vi är nöjda med tredje plats. Det förstår jag, det förstår jag. Vad var utmaningen för dig med den här banan? Ja, men det är linjen och så blir det lite svårt här när det börjar bli mörkt och sådär och hitta rätt. För jag menar, ett par metrar fel, då blir det väldigt mycket fel. Så att tricket är nog kanske hitta rätt och vi får träna på det imorgon. Och bilen då, tror ni att ni har rätat ut det som behövs? Ja, vi har rätat till det så att det funkade bra i kvalet, så att det känns lovande. Och taktiken för imorgon då? Hur kommer du göra för att stå på toppplats? Ja, men det är ju järnet. Det vi har liksom, och så får vi se hur långt det räcker.